helt bara så vlogg igen. Så här, jag är inte själv här hemma för att faktiskt jag har mina föräldrar här. Faktiskt både min mamma och min pappa faktiskt. För de hjälper mig nämligen när vi trädgård faktiskt. Vi ställer mig grillare med idag. Han börjar faktiskt här hos mig faktiskt. Tittar är om det faktiskt. Det tänker man nu. Idag så ska vi i familjen grilla hamburgare hemma hos Victoria. Ni ser den här vloggen. I nästa vlogg så är det hittat natt faktiskt. Då är de mig ändå att göra. Bara för att jag har varit i Falkenberg tidigare med min gamla klass från Sparri. Faktiskt så missade jag den vloggen. För det är samma faktiskt för vi vann faktiskt bara vad säger man? Våran hejaklacksramsa faktiskt. Det är därför egentligen så vi var där. Men det är också att vi var med och kanske kula och spjut på annat. Och även vi fick testa på lian så kan säga. Lite släcka faktiskt. Och sen saker. Så det var väldigt kul faktiskt. Det var då vi vann den där hejaklacksramsan faktiskt. För årets hejaklack. Faktiskt då. Men den hälsan gick sönder många år efter. Och just där har min granne Lisa varit faktiskt. Med sitt jobb ifrån Bollebygden faktiskt. Hon jobbar där uppe nämligen. Jag kommer ihåg att vlogga om det också. Med Victorias granne. Lisa som är Victorias granne jobbar uppe i Bollebygd. Missade inte den här dialogen. För det är faktiskt sant, för det gör hon också faktiskt. Hon har blivit mobbad nämligen och även kränkt och faktiskt och även hon blev helt ledsen enkelt. Hon mår inte bra av det för att det har varit hysteriskt mycket bråk där uppe har hört från henne. Hon får allt skit på sig faktiskt. Det är inte får så utan menar, hon som får av dem. Att de harmar henne och hittar med saker och sådana saker och trycker ner henne bland annat och mobbar henne och sådana saker. Så det är inte alls kul, verkligen inte. Jag måste säga att jag tycker det är hemskt faktiskt. För jag känner igen det där och även Tindra med. Jag känner igen det för att jag och Tindra blir mobbade tillsammans av en gäng killar faktiskt. Så kom cyklades en gång till stationen en gång, i Lerum en gång. Som har mobbat oss och ett djur som inte jag gillar faktiskt. Faktiskt, det är djuret. Men jag säger det själv högt. För jag hatar det djuret faktiskt. Men... Och sen har Tindra blivit mobbad sen hon var liten. Från då hon var liten upp till... hon har mycket mobbad enkelt. Liksom. Och jag är rädd, jag har ju lite mer rädd faktiskt. Tindras liv för det där och jag har ju också räddat hennes liv via att hon har ju drömt när jag och Tindra gick på simskolan. Vi gick olika grupper då i simskolan, olika simskolegrupper. Men en gång när vi hade, vad säger man, ett tema egentligen, det här, vad är klockan haj? Den grejen, då satt jag upp våra grupper och då jag tror det var när jag satt på den här grejen när jag gick upp för att lyssna på simskolläraren. Då upptäckte jag att Tindra håller på att drunkna nämligen, alltså, och ner i botten på bassängen. Så det jag gjorde var att jag sa till dem att verkligen bara, ni måste vänta, jag måste röra Tindra för att hoppa i vattnet med kläder på, för det var sån här sån grej jag hade då, alltså vi skulle bara bli klär på då, och jag var där och simmade ner och tog tag i henne och fick upp henne, sån här livbojen till henne, så jag fick så ta på henne och simma med den med henne upp. Så jag räddade hennes liv två gånger och sen har jag blivit inlåst och sånt sagt, hon gillar inte att vara inlåst, det gillar hon inte. Så det är därför hon vill att jag ska följa med henne till toaletten varje gång på jobbet faktiskt. Det är därför. Och det kunde inte sagt till er om det innan, men det var sant. För hon är inte alls kul att vara inlåst. För att hon har blivit inlåst tidigare faktiskt. Så det är inte kul. Då kan jag förstå faktiskt. Och nu bara det.
Tindra har också gjort, Tindra och Erik och Viktor och Petrus är med också i sig. Och Lillis, de har gjort en musikvideo till Boemira Aspeli, som är en rocklåt faktiskt, från Queen faktiskt, en gång, fast väldigt många år sedan nu. Och det var en hyllning till mig först då, för jag gick inte kvar då. Idag är Elof och Leif som namnsdagsfesten. Faktiskt. Jag visade den här dricka förut, jag vill säga en gång till. Här är en dricka som jag visade förut. Så slivit om det bara. Men jag är mot mobbning verkligen. Jag är den sånt egentligen. Jag är mot sånt. Mot det faktiskt. Och jag är en sån person som, alltså, ni vet jag om det egentligen, jag vill inte säga det egentligen, ni vet jag om det igen, faktiskt, för att allting, och ni vet inte om det här kanske, att allting är som vanligt igen, och faktiskt, i över 26 år, det är så skönt, faktiskt, jag måste säga det på en gång, jag löste det, och att, och att jag inte bara det. Nu på måndag bara så ska jag Kitty göra nya TikTok-videor. Av annat. Jag låter henne det. Jag har gjort en vlogg för idag om det. Med just med henne faktiskt. Jag har gjort en vlogg alls egentligen med Kitty på ett tag. Det var jättelänge sedan. När var det då har jag sagt. Jo, när. Idag har Victoria umgått med Victor och Kitty. Kitty och Victor hela dagen. Eller här. Idag har Victoria umgås med Victor hela dagen idag. Den vloggen, då med Kitty var med då. Men i sig egentligen så har jag gjort någon vlogg igen med henne på ett tag. För jag gjorde ju en vlogg med henne för många år sedan. Jag tror det var förra året tror jag. Med henne. Alltså själv med henne. Men sen det som jag inte gjort det. Sen så har jag varit med lite grann så här. Som så innan den här när jag att jag umgås med Victor hela dagen. Det är väl vara med och då sa hon, ta mig det där. Ta mig. Så här flera gånger och sen så bara mig. Jag har mer viktig ord det typ. Jag har sagt massa gånger. Ta mig. Så här liksom. Faktiskt. Det är vloggen. Men sen. Och sen det sen gjort jag. Efter det. Men. Idag är det äntligen, så jag har gjort en del vloggar med Victor en hel del. Faktiskt har jag det gjort. Faktiskt, för han gillar ju att vara med på kanalen. För han är ju med i kanalen, det är han. Men själva kanalen i sig är ju egentligen min och Tindras och Tobias kanal egentligen. Men Kitty är med i vloggarna bara. Hon är med och gör vloggar med mig i kanalen. Faktiskt. Hon är med i kanalen också, det är hon. Men själva titeln i själva, vad säger man, själva kanalens namn är Victoria och Tindras kanal. I själva YouTube-kanalen är ju min och Tindras egentligen. För att det var ju gemensamma. Så att vi har två, jag har ju såhär, Tindra har ju två kanaler. Hon har ju en egen som heter Tindra Forsberg bara. Och där ligger hon upp bara egentligen om innebandyn egentligen. Men och sådär. Och sen har jag en till kanal och det är den som jag har på min telefon. Och det är våran gemensamma kanal faktiskt. Som vi har haft i jättemånga år faktiskt. Det var i över 6 år har vi haft den här kanalen. Så det är. Jag har gjort en dialog inte bara med Kitty och Victor. Jag har gjort en dialog med Jonna tidigare och sådär. Jag har också gjort lite vloggar själv, jag är också inte bara med de här. Jag har också gjort, och det är bara det, Tindra måste också vara med på kanalen också, ännu mer. Så det har jag varit aktiv i en till Tindra. Jag har, och så har jag världens bästa kontakt med henne på Messenger, hon undrar. Men jag har precis gjort lite mer TikTok-videor förresten här hemma förut, innan faktiskt. Så jag har varit på Ica också förut idag också. Och i onsdags så fyllde Gustav år. Faktiskt. Min mamma fyllde år den 17 september. På samma dag som
Viktor och Gustav Noréns bästa vän Christian Gidlund gick bort för 10 år sedan. Samma månad och samma datum till och med, bara en sån sak. Det visste jag vinna för början, men jag märkte det när jag såg det och upptäckte det. Då det är verkligen gripande verkligen. Jag har inte berättat varför, men jag kan säga så här bara. Han gick bort så kan jag bara egentligen. Ja. Och det var hans arkivbilder på honom. Och det berörde alla. Det som är så mycket bättre såklart. Mest egentligen berörde det Viktor och Gustav Norén. Och nu har jag pratat väldigt mycket om Viktor och Gustav Norén hela tiden. Det är bara för att jag har sett ett program just om dem faktiskt. Och det är just när bröderna Norén och Sönderbara resa faktiskt. Så här är det att jag kollar alltså tillbaka igen och så bara frågar vad de gör bara. Så kommer jag tillbaka igen. Men i här tiden, det där jag bara frågar vad de gör bara. Men jag kommer i här tiden. Jag har sagt här idag faktiskt. Undrar. Men jag kommer. Men en annan sak. Den här. Han var med mamma. Den här tavlan. Här sover jag faktiskt varje natt faktiskt. Det gör vad som jag sover här jätteskön faktiskt. Den här kudden är så skön. Faktiskt. Jag kan visa er sen hur jag ligger sen. Innan det ska jag bara fråga så kolla så först här, jag ska fråga om min app också. Jag på nu, för idag är det ju fredag, det är det, men det är ju fredag, det är det, men det är ju fall fredag för min del. För att idag har nämligen Sara E slutat som, eller så här, idag har Sara E slutat vara min andra kontaktperson. Och precis slutar med det precis. Eller precis slutar att vara det till mig. Så jag vet inte vem som är kontaktperson till mig nu faktiskt. Det vet jag inte. Men innan jag fortsätter så var jag ut och frågade pappa hur vi gör med min västtrafik to go up. För att imorgon måste jag fixa den då, för att det är en dag kvar imorgon. Och sen är jag ju väldigt slut. Så jag måste fixa det inför nästa vecka, för att nästa vecka så är det min sista vecka nämligen. Min och Viktors och Kittis och Maria Lindqvist. Och Lars och Dals bland annat och andra sista vecka nämligen. För det är nämligen så här att vi får semester när jag är nästa vecka. Det är bara det. Och jag är iväg nu på lördagen nästa vecka sen också till Österrike till och med. Det är bara det. Jag kommer också göra en till vlogg om Danmark också. Att jag ser dit till och med. Victoria och Lisa ska till Danmark med en personal. Missa den här vloggen. Det var så att jag ska till Danmark med min härifrån faktiskt. Det är bara att jag bara får min pappa bara av det. Han sa precis som appen. Men jag kommer tillbaka igen. Jag är precis runt hörnet här bara. Så kommer jag igen. Det är bara att ta bara en minut. Men jag kommer. Imorgon är det lördag, den 1 juli. Och min app går just sista dagen imorgon. Din app? Ja, ja. Du menar bussappen? Ja. Jaha, då får vi fylla på den. Sen måste vi fylla imorgon. Det är sista veckan. Funkar den imorgon eller är den slut idag? Det är slut imorgon. Det står att det är en dag kvar. Imorgon. Jag måste säga det bara för att jag fick se den nästa vecka. Ja. Den nästa vecka är precis veckan när vi har semester. Woho! Och jag ska ut och resa och hitta mig. Ja, så jag låter mig då. För vi har pluggat färdigt och skulden är slut. Sommarlaget börjar bara om en minut. Jag blåser till du kommer till det absolut. Ja, vi har pluggat färdigt och snart blir vi ut. Det var sant faktiskt. Det är bara det. Det finns en till låt om det sånt där.
Men den låten håller med också Viktor och Gustav Norén gjort en lite annan version av. Till Jerusalem låten. Vad just. Sen tänkte jag bara hur det går bara. Ja, det passar till det kommer det ju faktiskt. Den blomstertid nu kommer med lust och förgristor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och liv i varma tillsammans. Nej, så säger jag. En till. Den blomstertid nu kommer med lust och förgristor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och liv i varma tills... Nej. Jag tänker bara nu. Den blomstertid nu kommer med lust och förgristor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och liv i varma tills nej. Jag tänker bara nu. Jag vet inte, jag kommer bära oss på hundar. Känner du? Ja, har du lite på någonstans? Ja. Jag måste ha låten. Jag måste sjunga vad som kommer. Ja. Alltså, jag vill ha vatten. Jag sjunger ju rätt. Jag lägger den ändå. Jag fick den annars rätt. Jag har texten också till mig. Vad bra. Nu har texten här till mig. Det tänker på nu. Den blomstertid nu kommer med lust och förgrinstor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och liv i varma till allt som varit ut. Se solen stråla närma och att bli återfött. De fagra blomsterängar och åkens ädla sätt. Den blomstertid nu kommer med lust och förgrinstor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Med blid och liv i varma till allt som varit dött. Se solen stråla närma och allt blir återfött. De fagra blomsterängar och åkens ädla säd. De rika örters sängar och lundens gröna träd. De skola oss påminna Guds godis rikedom, att vi den når besinna som räcker året om. Räcker året om. Man hör en fagra sjunga med mångans ljud. Ska like då vår tunga låt säga Herren Gud. Min själ upp hos Guds ära, stäm upp din glädjesång till dem som vill oss nära och fröjda på en gång. Du milde Jesu Kriste,
och glädje, sol och skör, det är ljus och hej briste över vårt sinnes sköld, giv kärleks eld i hjärta, men dämpa lustens brand. Vänd bort all sorg och smärta med min med mäktig hand. Du sorgs blomster sköna, du lilja gröna dal, ack världens själen kröna, med alla dygders tal. Asio må hon fuktas med nådens dag, att hon förskönas och, vad sa det? Förskönas och befruktas som ros på Libanon. Välsigna årets gröda, vattna du vår land, giv oss nödtrofik föda, välsigna sjö och strand, av himlen dryper fetma, besisande vår jord, och flöda nådens sötma till oss livets ord. Det hela där, men egentligen är det där första egentligen. Den blomstertid nu kommer, med lust och färggren stor, du nalkas ljuva sommar, då gräs och gröda gror, när blir då liv i varma, till allt som varit död, se solen stråla närma, och allt blir återfött. De fagra blomster ängar, och åkens ädra säd, de rika örtens ängar, och lönnens gröna träd, de skulle oss påminna Guds rikedom, att vi den må besinna, som räcker året om. Så går det egentligen. Men det andra är det är annat än det var det egentligen är. Jag blev den här kanske. Nu hör den istället. Så var det egentligen. Och dessutom, om jag hör den här låten. Så här var det låten om det då vi visste har gjort. Faktiskt. I programmet. Det är skönt med blömma från och med. Ni hör mig sjunger den, faktiskt. Nej, det är nog på en gång. Ungens melodi. Hur våra själar. Ungens melodi. Det här är Jesus som är som är musik. Ungens melodi. Ungens melodi. Sen så blir jag fri.
Och det ljusar jag för alla röker då. Men då blir jag din. Och det ljusar där valnätterna sa. Hör min blomma sjunger en sång. Sjunger med mig, sjunger med mig. Sjung så våra hjärta kan sjunga. Sjunger så i alla. Det är en blomma med dig. Nej, folk har glömt mig, Sjöström. Vet du vad Kristian har gjort själva? Jag har blomma med dig. Det är faktiskt. Den låten har Victor och Gustav Norea gjort faktiskt. Gå in och lyssna på deras låt från programmet. Så det var just. Här har min pappas telefon förresten. Jag ser tillbaka nu. Jag kommer med. Jag måste hjälpa min mamma nämligen, ta fram saker nämligen, duk och sånt här, men jag måste säga det till er först. Innan det, jag måste väl se hur jag ligger först innan det. Jag har inte sovit än, jag kan visa bara. Så här vill jag ligga. Oj. Vad det är. Det här är mitt täcke, det är inte mitt täcke egentligen. Det är din pappas täcke. Men som sagt, glömt på den i alla fall. Faktiskt. Jag är ju lite lång, men så himla lång. Men som sagt, glömt på den i alla fall. Om du ser mer om mig, får du ännu mer faktiskt. Jag har lite mer saker på väggarna. Jag tänker på min lek på toaletten. Där till vänster om toalettdörren är ju en tom. Du skulle ha lite mer tavlor. Jag vet. Vi måste skaffa det. Här ska jag köpa en snygg tavla i bil. Va? I Österrike. Ja, just det. En tavla och en solfjäder. Absolut. På min mamma. Men om ni ser mer om mig, jag kommer ännu mer faktiskt. Min vlogg kommer det faktiskt. Jag kommer göra en till vlogg sen ikväll faktiskt. Innan jag lägger mig sen. Faktiskt. Så missa inte den vloggen. Och då är de Danmark att göra faktiskt. Så missa inte det. Och gud, glöm inte att kika in Victor och Gustav heller. För de sjöng ju Guldet blev till sand. Faktiskt. Ifrån Petia Baxter. Vad säger man? Genombrott kanske egentligen.
Eller här, egentligen. Att Viktor och, så här att Viktor och Gustav har sjungit nämligen Guld blev till sand, nämligen. Ifrån en film faktiskt som heter, eller ja, en gammal film som var hur många som helst. Som utvandrade faktiskt till Sverige faktiskt. Jag vet inte, Kristian för Dumala såklart faktiskt. Och då gjorde om den, gjorde om en bedövaks version av den låten i så mycket bättre. Så gå in och lyssna på den låten här också faktiskt. Den är så bra verkligen. Så glöm inte att kika in mina vloggar till även mina vloggar och TikToks video och även Instagram bilder men också Tindras Instagram bilder och hennes Facebook sida och även hennes TikTok också och hennes kanal också. Så glöm det här nu och i nästa vlogg som jag sa där att om Danmark att göra det stämmer det för jag ska ju det snart ändå just del men det så tänker jag nu då blir det Victoria och Lisa, Victoria ska till Danmark tillsammans med sin granne Lisa. Här, Victoria och Lisa ska till Danmark med en av deras personaler. Missa inte den vloggen ikväll innan jag lägger mig. Så gulden på ner nu. Och nästa vecka så är min sista vecka. Sen var min semester, eller min semester. Så missa inte det. Nu måste jag gripa min mamma nu och duka. Men det är den här vloggen snart, ganska snart efter min mamma. Så glömde på mig nu. Nu ser jag att Elda har verkligen har tagit fart ut ser jag nu. Så glömde på mig nu. Så ser du en vlogg från mig och alla mina landskapsar plus även såklart mina kollegor på Hällberget. Och Friskis och alla mina personaler och grannar härifrån. Och min familj. Så nu ska vi er en härlig sommar. Så glöm inte prenumerera. Från mig och andra här. Nu ska vi en glad sommar. Vi ses. Och puss, puss, jag ska er.